Över 13 000 kollegor, fler än 100 olika yrkesroller. I Örebro kommun är vi alla vardagshjältar. När verkligheten i coronatider blir overkligt tuff ställs allt på prov. Tillsammans hjälps vi åt för en enklare vardag och service på lika villkor. Tillsammans är vi kraften som får din vardag att fungera. Vi kan inte jobba hemifrån, utan vårt uppdrag är ju att ge sjukvård i hemmet. Och det här behovet har inte förändrats när corona kom, utan vi har ju verkligen behövt att lägga in en extra växel. Det var ju mars förra året som det blev ganska plötsligt att det fanns ett stort behov av skyddsutrustning till exempel. Så då startade vi upp ett förråd. Det första förrådet med skyddsmaterial i Örebro kommun. Det här förrådet blev sedan ett akutförråd. Och det är väl det som vi har gjort som har varit lite extra då, utöver vårt ordinarie uppdrag att ge hemsjukvård. Vi har fått flera arbetsuppgifter, nya arbetsuppgifter. Att förebygga smitta, att påvisa och konstatera smitta, alltså ta prover på de som har misstänkt smitta. Och vårda de som är smittade med corona. Hej, Christian Hellström heter jag. Jag jobbar som enhetschef på miljökontoret. Min arbetssituation har förändrats på det sättet att den sker helt och hållet hemifrån just nu. Jag gör allting i mitt jobb från mitt eget kontor. På miljökontoret så har vi väldigt många företagskontakter. Vi genomför inspektioner, revisioner och andra typer av kundbesök. Och vi jobbar väldigt mycket med att försöka göra dem så digitalt som möjligt. Inspektörerna träffar våra företagare över länk, eller vi kan hålla träffar med våra intressenter helt digitalt. Hej, jag heter Åsa Wistrand och jobbar som verksamhetsansvarig planerare på enheten för friluftsliv, kultur- och fritidsförvaltningen. Vi har väldigt högt tryck, har haft under hela det här året när vi har haft coronapandemin. Folk har verkligen hittat ut i friluftslivet och i naturen. Det har blivit örebroarnas nya vardagsrum nu när allt annat är stängt. Vi har haft högt tryck på badplatserna till och med året om när folk har velat bada och vinterbadat. Vi har högt tryck på våra motionsspår, på skidspåren i vintras och på skridskoisarna. Så att våra anläggningar är väldigt väl besökta och väldigt väl, väldigt viktiga under pandemin skulle jag säga. Det vi håller på med just nu, det är att förbereda sommaren och allt, att vi ska få en bra och härlig sommar här i Örebro. Vi planerar nya badplatser, brygger ska i. Vi planerar dykningar så att badplatserna är trygga och säkra. Vi tar badvattenprover och så vidare. Så badplatserna jobbar vi mycket med just nu. Vi jobbar också med underhållet inför nästkommande vinter. Så att just nu håller jag mycket på fortfarande med skidspåren uppe i Kilsbergen, trots att det inte finns någon snö. Så vi gör verkligen allt vi kan för att örebroarna ska få en underbar sommar här i Örebro. Hejsan, Daniel heter jag. Jobbar här inne på Kubens förskola i Rosaområdet. Som ni alla vet så är det pandemi och vi jobbar aktivt med att hålla de här restriktionerna och att vi ser till att det bästa för allas säkerhet. Vi är strikta med våra restriktioner och vi håller bra avstånd till vårdnadshavare, till annan personal och samtidigt som vi måste visa närvaro och trygghet och omsorg för våra barn. Så vi förstår att det är svårt i dagsläget som det är för många andra. Vi har haft det tufft, men vi har haft det bra genom att vi har en entreprenad där vi kan hjälpa varandra, ta hjälp av varandra och se till att vi gör det arbete som vi behöver göra. Och den trygghet som barnen behöver. Susanne Bergström heter jag och jobbar på Överförmyndarkansliet. Vi arbetar med att medborgare i Örebro kommun som behöver en god man också ska få det. För att vi ska kunna göra det så behöver vi dels utreda behovet och vi behöver också rekrytera gode män som kan utföra uppdraget. Men inte nog med det, vi ska också ge stöd och hjälp och råd och vi ska också granska våra gode män så att det blir rätt och riktigt. Pandemin har påverkat vårt arbete väldigt mycket och vi har fått ställt om det mesta i vår verksamhet. Det betyder att vi är bara ett par stycken som är på vårt kansli varje dag för att hålla ställningarna och resten av medarbetarna arbetar på distans.
Tyvärr så har den här pandemin fört med sig att det är fler medborgare idag i Örebro kommun som behöver en god man. Vi har utvecklat också på webben så att vi kan ge bra information till våra ställföreträdare, till våra gode män, så att de kan hitta en bra information och också klara av sina uppdrag. För Örebro, både nu och sen. För livet, för dig. Tillsammans hjälps vi åt.